Ja, då var det klockstart här en gång. Förarna är samla. Där har vi väg. Jajamän, det går utan vindstöden. Det är riktigt bra start på innerspår där på Persson. Oj, det var bra start. Ja, jäklar vad bra det var. Oj, vilken bra start. Den kommer nog hitta. Yes! Yes! Nej! Varför får inte pappa mätta? Nej, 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 nej! Nej, lite man är... Bort genom vänstersvängen innan på i alla fall. Där kommer Lucka Fredrik med. En kanonsnygg omkörning på insidan. Ett slags rök i alla fall. Då har vi Skånen före Vaden den här gången. Fredrik före Fredrik. Så har vi Persson på den tredje. Och vi kommer... Han kommer nog inte komma till någon final. Får en likadan Selika. Bara Olika målning denna gången. De stannar då, det är gula, blå och svarta. Det blir en färgad bil. Men han ser på bra. Släpper inte min Fredrik mycket. Ut på sisterna i alla fall. Fredrik Johansson och Falkon. Före Fredrik Johansson. Fredrik, avsteg tidigt där. Har vi det inte med de nya båtarna. Och om vi kommer lite runt i kurvorna, tjänar till den raka med den 5-31 topp. Och sitter i kåkkamera mot den där så kan vi samarbeta med den. Och då tror vi inte att vi ligger och springa på den nästa gång. Det är det. Björn Persson. Vi kan köpa